Nossa, guda! Ännu mera! Det är pissen! Varför sitter du? Kan du få ruska så? Vad vill ni då? Vi tar det istället. Mishka kan nog hjälpa dig. Jag kan. Men Mishka behöver inte hjälpa. Det är din. Fyller du år hela dagen? Och då var det kläder. Vadå då? Kläder. Vad skulle du annars vara? Kolla, Fia. Mishka vill också kolla. Mishka fick ingen present. Sofia, titta på hans stackars som vill också ha present. Jag kan låna dina presenter. Johan kan låna dina kläder om du inte vill ha dem. Mina kläder. Ja, men kolla. Varför är det där, Dine? Varför är det där? Det ska man ha när man ska ha kall mat. När man ska ha kylväska. Titta. Vad är det? Är det från hästmamma? Vad står det på? Jag vill läsa här. Här. Oj, oj, oj. En peng! En peng! Titta. Vad står det? Sofia. Så kom. Sofia Pony. 4 år. Grattis. Får jag titta där? Vad var det? Kolla. En svana. Ha?